Igång med Ryfors, Sandin Bengtsson som startar upp. Jobbar loss pucken, kommer skottläget för Norén. Han fint han gör det där, Patrik Norén, och dessutom Ribbik direkt på plats. Och så kommer en jätteräddning, vill jag säga. Men pucken går förbi och det är 1-0 direkt för Leksand. I det första anfallet så får man vifta med de blåvita. Var det Alsing som gjorde fint packar? Ekestål Jonsson som är skicklig just på det här sättet. Titta ner till Sandin! Kvitterar mötet! En pixel på mål! Och det är ju Sandin som hoppar pucken över klubban på Sandin när det är helt öppet att göra 2-1. I potential. Åh, Brady Ferguson! 2-1 Rögle! Och då blir det Weidemo! Titta på mål! Bra spelat Ferguson! Elvenäs och Weidemo, det är 4-2 Leksand. Det är vi på väg mot Leksands femte raka mot Rögle i grundseriesammanhang. Elvenäs visar, titta på Elvenäs och räddningen av Kvartsa. Oj, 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 Weidemo är på väg att kapitalisera igen på passning Elvenäs. Ryfors, Sandin, känns som en potentiell poängräddare. Ferguson tar sig ut ur sarghörnet.